välkomna till första deltävlingen i Skandinavisk Cup i Östersund. Idag är det klassisk sprint på schemat. Första här startar väl om två minuter. Vi har Ior Jord som går ut först. Och följt av Oskar och Johannes och Sander därefter. Så det här blir väldigt kul. Vi kommer tjejerna här som har testat skidor. Så ska vi upp på servåkarna det sista. Är du laddad, Moa? Ja, jag är laddad. Jag är lite nervös faktiskt. Ja. Men det är jag alltid i biologen. Number 14, Jensen, Kolovic, Ireslag, Norway. Från start tycker jag, sen hade väldigt bra skidor. Så number sista 20, the delen av banan så fick jag Anton, bra surf på skidorna. Ja, fint sällskap med Anton. Och plockade positioner, men sen så räckte det lite hela vägen in på Moseby, Harvard, Moseby. Hejsan och hjärtligt välkomna till Östersund. Det är minus 27 känns det som i luften, men det är ju för fan bara minus 12 på plats här. Det är ju oerhört vackra bilder vi bjuder på, och framförallt så tycker jag att alla som följer när Falun Borlänge mössan smock fjärdsfönster vloggen, de ska gå in och lyssna på Glidarna som är en ny podd om längdskidåkning. För där kan vi ju kanske hylla Falun Borlänge då. Jag vet ju att ni har en hel del eldsjälar i er klubb och fina förening. Ja, inställda tävlingar. För jävligt. Jag hade inte jag signat upp för precis när jag kom hit. Men vi ska nu bara åka lite lugnt här på stadion och njuta av vintriga miljön som Östersund har att leverera. Vi i Falun har hört att det är väldigt fint här. Så ja. Inställda tävlingar. Nej, men det är som det är. Jag vill bara acceptera. Det är väl egentligen bäst för alla i slutändan. Det är inte hälsosamt att tävla i såna kylor. Så. Oh, vad tycker du om det är inställt då? Ja, det är ju tråkigt. Speciellt de som vill åka bra nu inför publiktagen till touren och så. Tänk på Leo och den. Eller ja, för alla andra också. Men det är klart, det går inte att tävla när det är så här kallt. Det är inte bra för luftrören. Tråkigt, men det är bara att sikta vidare på imorgon. Lopp med den här. Just
Hur kändes det, Moa? Jag tyckte du gjorde det bra. Ja, tack. Jag är helt jävla slut. Du är runt topp 10 av svenskarna. Ja, okej. Hur känns det nu när du har fått lite... Jag har lite tid. Ja. Jag tyckte det var tungt idag alltså. Ja. Men resultatet var väl inte så dåligt. Jag var väl typ kring topp 10 där som jag sa. Men jag hade hoppats på en bättre känsla alltså. Jag fick mjölksyra och så fick jag åka med den mjölksyran hela vägen alltså. Jag tyckte det var lite jävligt att åka idag alltså. Det är så jävla slemmig. Men det var väl helt... Jag åkte med en grupp och så tappade jag den. Och då hamnade jag lite i ingenmansland och så var det en flora som kom ikapp mig sen. Så det var väl det sökigt. Men tog du flungan som kom ikapp sen då? Nej, det gjorde jag inte. Eller jag tog väl någon av dem. Ja. Var kom det då? Tror jag. 38. Bra! Ja, det var bra. Ja. Ni laddar er för idag? Ja, det ska bli kul. Med lite krig. Då bråkar den här 67,5. Det är bra content. Är det bra content där? Och en reservdricka finns på nedvänden. Ja, tack. Förlåt. Nej, det är bara om man lugn. Det är bara om man är hetsiga som åker emellan. Nej, jag fick dig helt enkelt. Kör hårt någonstans nu. Lycka till dig. Det är helt okej. Nöjd med dagen eller? Vad säger du? Är du nöjd med dagen? Jag öppnade lite hårt. Det var för mycket i början och sen bröt jag en stav och så... Det var lite för stumt. Ja. Det har jag gjort. Sen så kör du. Ja, jag var också helt slut. Två varv var helt slut. Sen så låg jag bara med i klungan så kunde jag avsluta i alla fall. Ja, det var bra mitt i. Sen så, ja, jag märkte att så fort jag försökte öka efter långa backen så här på platten och inte stadion så var jag stum varje gång. Men jag har kul lopp ändå. Så, kör med mig.